Tjena tjena och välkomna till en helt ny video. Och idag så spelar vi lite Fortnite. Och idag så har jag gjort den första tonerna som man ska göra till Björnen sover på svenska. Och jag gör så här, eller? Man har gjort en massa toner, jag ska visa vilka toner. Och så kan man springa så eller så här. Kanske. Så. Ska vi säga 3 scen i början i Fortnite då, och i verkligheten. Det har jag faktiskt lärt mig på skolan. 3 scen. Sen så ett E. 3D. Ett F. 2E. 2D. Ett C. Så enkelt är det. Men ifall man fick till en så här. Då går det snabbt. Sen så bara. Det här är första tonen alltså. Det finns 3 toner tror jag. Det är så man gör. Men det var faktiskt allt. Det är så man gör. Och kolla, man ska spana fram ett sånt här och bara liksom. Och så tar man liksom så här. Och så tar man den brickan som nu står här. De här brickorna. Ta en bild på detta. Vad ni vill så ni kan se. Det är första tonen. Vilka siffror som det är. Alltså, de här borta behövs inte. Men de andra. Okej, men det var tydligen allt för den här videon, så ha det bra. Hej då!